är bra att det är pledge nummer 5 imorgon, för jag tänkte prata om pledge nummer 5 idag. Ska vi se om det går att göra större, eller är det redan stort? Nej, det var redan stort. Ja, det gör vi så. Eller kanske här kanske man gör. Ja, det blev lite större. Ja, vi fortsätter med vår serie om familjelöfte. Och idag är det som sagt familjelöfte 5. Och varför är det då viktigt? Ja, det här citatet från far, det är att han säger ju vi ska recitera familjelöftet när man vaknar upp och sen när man går till sängs. Och det är bra att fokusera på en visst löfte och varje dag och leva efter det. Och sen kan man kolla liksom om han har uppfyllt det eller hur det har gått. Och man tycker, idag gick inte så bra, då kan man ju ta samma löfte dagen efter. Så det är hans förslag. Men hela syftet med den här serien är att jag vet ju att det är lite svårt att förstå de här löftena. Och kan man uttrycka löftet på ett enklare sätt? Och vi har ju redan gått igenom 4 löften. Och det är bara förslag, liksom diskussionsförslag. Och jag tror helt säkert att man kan göra bättre. Men hittills har vi kommit fram till det här. Eller det är jag som har kommit fram till det. Ja, ska jag läsa? Ja. Vi tar ansvar som familj för att förverkliga himmelriket och genom sann kärlek bygga upp en värld av glädje där alla individer och deras familjer lever i Guds kärlek. Vara hängivna Gud och sanna föräldrar och ta vårt ansvar både i det lilla och i det stora. Lära mig olika typer av kärlek i familjen, söka förstå Guds hjärta och föra detta vidare till framtida generationer. Skapa frihet, fred, enighet och lycka och bli en kosmisk familj med Gud. Ja, men idag är det då fokus på nummer 5. Alltså, som ägare av Channel Group lovar vår familj att med sann kärlek i centrum. Och så börjar ju alla löftena, men det här är det som är specifikt. Kontinuerligt, varje dag, verka för en framåtskridande utveckling mot en förening mellan den himmelska världen som är subjekt och den jordiska världen som är objekt. Så löfte nummer 5, det handlar ju om den andliga världens roll i människans liv. Och det här löftet är lite speciellt för att i de flesta andra löftena så innehåller de ett koncept liksom att förverkliga, att fullkomna någonting, att göra någonting helt perfekt. Till exempel, det finns redan ett frö som man ska låta växa, som den individuella mognaden, alltså förståelse av Gud, fullkomna vår natur, familjen och kärlek. Men nummer 5, det är lite tuffare faktiskt. Om man tittar djupare på det. För det här handlar om återupprättelse. Det gäller att göra någonting som är sönder och göra det helt igen. Och här talar man om en förening mellan den himmelska världen och den jordiska världen. Och grejen är att det har ju aldrig funnits. Liksom aldrig någonsin. Och det är ju en sak, men sen har det ackumulerats en massa sorg och lidande så att det kommer ju inte bli lätt. Om vi tittar på den första, eller en mening här. Förening mellan den himmelska världen som är subjekt och den jordiska världen som är objekt. Så vår uppgift här på jorden, det är att skapa himmelriket. Men grejen är att det här är någonting vi inte kan göra ensamma. Hur bra vi än är, hur högt stående, så kan vi inte göra det ensamma, utan vi behöver samarbeta med andliga världen. Och därför måste den himmelska världen, eller andliga världen och den jordiska världen bli enade. Alltså de måste samarbeta. Det måste finnas ett samarbete. Det är som med stål. Stål, det är när järn och kol har förenats.
Och man kan säga att andliga världen, det är lite som kol. Det är sådär mjukt och smuligt liksom. Man kan använda det som energi, men kanske inte helt optimalt för miljön. Och den fysiska världen, det är mer som järn. Ja, men järn är ju för sig en väldigt bra metall, men det är, i sig själv är det svagt och det böjer sig väldigt lätt. Men tillsammans, kol och järn blir stål, det är ju oerhört starkt. Jag tänkte, vi måste börja med en påminnelse hur andliga världen ser ut. Och då tänkte jag att vi kunde kolla på Swedenborg igen. För jag tyckte det var så bra. Det är en kille i USA som gör såna här YouTube-videos. Han är så här Swedenborg Foundation. Och det är väldigt kul att titta på dem. För de sitter och diskuterar Swedenborg, och sen själva källan liksom, det är böcker på svenska, så de sitter och försöker uttala svenska ord så här. Det brukar aldrig vara så att den religiösa urkunden är på svenska, men det är väldigt annorlunda. Men i alla fall, det här är en jättebra kille, och grejen är, han förklarar det mesta på 1 minut. Så jag tänkte vi skulle se på det. Det är rätt så bra gjort. Nu ska vi se om det fungerar. Annars har jag en backup. Nu ska vi se. Vi får vänta lite. For people that think heaven and hell exist, there are basically 2 theories. That they are locations in an afterlife, like, oh, I'm in heaven. Or that they're states of mind, oh, I'm in hell. Swedenborg comes down decisively on the side of both. Heaven is the mindset you'd expect. Loving other members of the human race, the joy of helping them, the peace of not craving things, community, camaraderie. Hell is selfishness. Obsessing, despising other people, trying to hurt or take things from them, and the frustration, isolation, and misery that brings. But after we die, we naturally gravitate toward like-minded people. So people who are altruistic and compassionate come together and create communities that are heaven, while people who are spiteful and revenge-seeking make each other's life hell. But we don't have to wait until we die. We're communicating with heaven and hell every day. Just like we absorb opinions from news channels and Facebook friends and real friends, the good thoughts and feelings in our minds are actually coming to us from heaven. And the dysfunctional, destructive ones come courtesy of hell. So, are heaven and hell states of mind or actual places? Yes. Okej. Ja, precis. Visst var det bra? Ja, men det här är ju lite av problemet. Vi ska förena den fysiska världen och den andliga världen. Och det är ju bra, men problemet är att det egentligen skulle det bara finnas en andlig värld, och den skulle vara god. Men så finns det ju en dålig andlig värld också, och det gör allting mer komplicerat. Så att den andliga världen, den är liksom både på gott och ont. Det är både en börda och en kraft liksom. Så det gör att det blir lite mer komplicerat än det var menat. Om vi börjar med det dåliga, så vi har liksom det överstökat. Så att det är ju så att alla har någon kontakt med den dåliga andliga världen. Det spelar nästan ingen roll hur bra man är liksom, och varför är det så? Jo, men alla har vi förfäder. Och det finns alltid någon som har gjort några hemska, dåliga grejer som vi måste betala för. Eller om vi har en speciell position med offentligt ansvar. Det spelar ingen roll vilken position vi har. Vi måste återupprätta vad som har hänt i den positionen för att göra allting bra igen. Och varför är det så? Ja, för att vår uppgift också, det är att befria helvetet. Vi måste återupprätta. För det var liksom inte meningen att helvetet skulle finnas, eller en dålig andlig värld. Det är någonting som ligger helt utanför Guds skapelse.
Och helvetet i den andliga världen, det skapades ju för att det finns ett helvete här på jorden. Det är därför det finns. Och för att ta bort helvetet här, så om vi gör det, om vi kan ta bort helvetet här på jorden, då tar vi också bort den i den andliga världen. För att vår uppgift också är att hjälpa de som har det svårt. Alltså de i andliga världen som lever i, som vi kallar då helvetet, de har det ju svårt. De är bittra, de är fulla av hat och man har hämnd och liksom, men både de som otroligt goda människor, som vi kallar helgon, och syndare, alla är Guds barn. Så att, och Gud vill helt enkelt inte att helvetet ska finnas. Det är egentligen någonting som typ vi har skapat. Så att den jobbiga andliga världen, de behöver verkligen vår hjälp. Och vi kan bli hatade av andliga världen, men samtidigt är det vi som kan rädda dem. Men om vi ser på vad vi ska göra, att förena den andliga världen och den fysiska världen, då gäller det främst att jobba med den goda andliga världen. Jag skulle välja den här figuren framför den dåliga. Så man ska liksom gravitera mot god andlig värld och få kraft genom det. Och löfte nummer 5, det handlar ju väldigt mycket om relationen mellan den andliga världen och den fysiska världen. Det är ju subjekt och objekt, det är som mellan kropp och sinne. Och Sannefar, han sa så här: Before you dominate the world, first dominate yourself. Alltså vi har ju sinne och kropp. Man ser här en liten bild på det. Mind and body, det är som ett mikrokosmos. Om man kan hantera sitt sinne och kroppen, då blir det som ett mikrokosmos som kan kontrollera makrokosmos. Så vi har egentligen nyckeln inom oss. Så att om vi förenar kropp och sinne så blir vi harmoniska, och då kan vi bli förmedlare mellan den fysiska världen och den himmelska världen. Och andliga världen kan få en kanal och arbeta igenom. För det finns väldigt många i andliga världen som vill arbeta med oss. Men vi måste ha den här rätta positionen först. Vi måste få liksom andliga världen att fokusera på oss. Om man tänker när Jesus arbetade här på jorden, så han gjorde ju mirakler, han helade människor. Men för att han skulle kunna hela, så var det liksom, han behövde någon slags grundval för att kunna göra det. Så han sa ju liksom, ja, din tro har helat dig, har hjälpt dig. Så tron också är en sak som öppnar dörren för att ta emot andlig hjälp. Men om vi går vidare, hur ser egentligen ett bra samarbete ut? Ja, ett exempel är det här. Det är ett exempel. Då undrar ni, vad är det här? Ja, det här är en bensenmolekyl. Och det var på 1800-talet då, var det en vetenskapsman, han heter Friedrich August Kekulé. Han funderade över bensen, det är något slags kolväte. Alltså jag kan inte kemi och sånt där. Men det är en kemisk förening som är jätteviktig. Ja, sådär, jätteviktig. Men då var grejen, han var tvungen, för att kunna använda bensen, så måste han förstå hur alla de här kol och vetet, hur det länkades ihop. Och han funderade jättemycket, och så somnade han i sin fåtölj. Ja. Och då hade han en dröm. Han drömde om det här är en orm som biter i sin svans, och han såg dem liksom virvla runt sådär. Och så vaknade han, och så kom han ju på liksom, det är liksom, som det förklaras, liksom, molekylen formas som inte som en öppen struktur, utan som en sluten ring. Och det här har varit jätteviktigt för organisk kemi. Så han kunde förstå vad det var. Men då frågar man sig,
varför kan inte bara den andliga världen säga allt vi behöver? Eftersom det går nu så enkelt, han fick den här drömmen och liksom, ja. Men grejen är att andliga världen, om man säger andliga personer eller änglar, de kan inte bara undervisa oss om sanningen, utan vi måste liksom göra vår grej här på jorden först. Det finns liksom lagar och regler, det finns orsak och verkan. Man kan till exempel liksom, i historien, det är ju miljontals människor som har dött av bakterier och infektioner. Och under alla de åren så, ja, det var åtminstone inte andliga världen, jag tror inte andliga världen kunde göra någonting, utan det var först när vi i vår omgivning började ställa de rätta frågorna och fundera åt det rätta hållet liksom. Då kunde samarbetet börja. Så, men den här Kekulé då, han sökte ju verkligen sanningen. Han funderade väldigt mycket och han kunde få hjälp. Han blev väldigt glad över drömmen och han sa så här. Det här är ett väldigt känt citat. Let us learn to dream, gentlemen, then we shall perhaps find the truth. Alltså han tyckte att det är ju jättebra, man måste ta vara på sina drömmar, det är viktigt. Så det här citatet är väldigt känt, men fortsättningen är inte lika känd faktiskt. Han sa också så här. But let us beware of publishing our dreams before they have been put to the proof by the waking understanding. Så att det är inte bara att få en dröm, utan sen måste man bearbeta den och verkligen förstå. Och det här citatet brukar glömmas bort. Man fokuserar bara på det där drömmar, för det är ju fluffigt och trevligt. Men sen är det är hårt arbete innan, och kanske dröm eller någon slags tanke. Och sen är det hårt arbete efteråt. Det är viktigt. Så vi kan få andlig guidning. Men det har jag också upplevt att den är ofta kryptisk och vag. Men som sagt, vi måste använda vårt eget ansvar. Och varför måste vi göra det? Ja, för att om vi bara skulle få allt, då vore vi bara liksom tjänare. Okej, nu sa andliga världen, okej, jag går och gör någonting sådär. Och nu gör jag någonting annat och man förstår liksom ingenting. Nej, hela kärnan är ju att vi ska vara medskapare. Och i det här löftet så står det ju då att andliga världen är subjekt och jorden är objekt. Och det betyder inte att den andliga världen ska styra oss, utan vi som människor, det är vår uppgift eller vår mission att ha herravälde både över den andliga världen och den fysiska världen. Men samtidigt ska vårt sinne vara subjekt över kroppen. Så att det är hela tiden vi som lägger grunden. Men samtidigt är det vi måste lägga en grundval. Så att vi får kanske en viss begränsad information. Vi får hjälp. Men sen har vi också vårt eget ansvar. Och jag måste berätta en egen upplevelse som jag hade natten till lördag. Som har att göra lite med det här. Alltså det var jätteviktigt att jag skulle sova eftersom vi skulle träffa Buntin och sådär. Man måste vara pigg. Och jag kunde inte sova. Klockan var 12, hon blev 1 och jag låg där. Och jag kunde inte sova helt enkelt. Och så började jag tänka att här ligger jag liksom. Och först kan jag inte sova. Och sen ligger jag här och jag kan ju inte alls känna Gud. Liksom. Jag bara ligger här och jag kan inte känna att Gud finns. Liksom. Vad finns Gud i det här? Jag känner ju ingenting i mitt hjärta. Jag är bara liksom orolig här över att jag inte kan sova. Och ögonblicket efter, så här, på en gång, så jag låg liksom på mage så här och tittade ner. Och så när jag tittade ner så märkte jag, det var inte mitt sovrumsgolv. Nej, det var liksom natur. Natur där nere liksom. Rätt så vackert faktiskt.
Och så steg det upp rök någonstans. Jag fick rök liksom i ansiktet. Och jag vaknade och så här, ryckte till liksom sådär. Det var ingen lukt och ingen eld, det var bara rök. Och så jag tänkte, nu är det ett andligt fenomen. Och så där. Jag var ju inte så liksom, på bästa humör egentligen. Så här. Nu är det andliga fenomen. Så här. Ja. Och då tänkte jag, nu kan jag ju verkligen inte sova. Så det var helt hopplöst att sova efter det. Och jag förstod inte det här, så jag gick upp. Och jag försökte inte tänka allt för mycket för vad det betydde eller sådär. För att jag bara tänkte, men vad var det där egentligen? Och sen på morgonen, då pratade jag med Katsuki. För jag märker om jag pratar med Katsuki, då blir det liksom lättare att komma på grejer. Då kom jag ju faktiskt på, precis när jag hade pratat med honom, att det var ju det här. Ingen rök utan eld. Så att även om man inte direkt kan se elden så kan man se röken. Och då förstod jag, fast det tog ett tag, att Gud finns ju hela tiden där. Men jag kanske inte ser det. Jag ser inte själva elden. Jag ser inte själva kraften. Men eld eller röken kan jag se. Och den, liksom, om jag öppnar mina ögon. Fast det tog ett tag och jag måste tänka till lite. Så det var inte helt liksom, uppenbart i början. Ja, men jag tyckte jag fick ett svar där på min fråga. Att Gud finns faktiskt. Ja, nästa mening. Kontinuerligt varje dag verka för en framåtskridande utveckling. Ja, vi kommer alla ihåg Ann-Maries predikan. Ja, jo. Vi måste kämpa varje dag, som de här laxarna som kämpar för att komma uppströms. För att det är som att simma upp för en ström. Så att om man inte simmar liksom hela tiden och utvecklas hela tiden, så drunknar man. Eller man bara förs bakåt av strömmen. Precis de här laxarna. Om de inte klarar av att hela tiden kämpa framåt, ja, då tar strömmen med dem tillbaka. Och då får de aldrig lägga sina ägg och göra sin uppgift. Så att det här handlar ju, det är ju betydelsen av kontinuitet. Att fortsätta, inte stanna upp, utan hela tiden bli bättre. Och här kan vi ju lära av Sanne far. För han blev ju många gånger kallad av Gud. Han skulle göra en massa saker. Det var problem som skulle lösas. Och han tog ju verkligen reda på vad som behövdes göras. Och sen gjorde han det. Och hans strategi, det var att jobba dag och natt. Utan att sova. Och genom att han hela tiden kämpade så bildades en slags andlig kraft. Det blev en kombination av andlig kraft och jordisk kraft. Så att han kunde göra väldigt mycket. Så grejen är ju att andliga världen vill samarbeta med oss. Men då måste vi ta det på allvar. Men jag måste också säga att det behöver ju inte vara så att man får massa visioner och konstiga andliga upplevelser. Utan det kan ju räcka med en slags insikt, en tanke. Liksom. Egentligen är det mycket bättre att arbeta genom intuition. Arbeta med den andliga världen på ett mer försiktigt sätt än alla dessa visioner. Det är faktiskt bättre, det är min erfarenhet. Men andliga världen vill arbeta med oss. Men sen när vi har fått inspirationen, då gäller det att agera. Och det gäller att vara konsistent och försöka varje dag. Och det här med framåtskridande utveckling. Om vi utvecklas här på jorden, då kan också andliga världen utvecklas. Så att om vi har en interreligiös konferens här eller en välsignelse, ja, då kan andliga världen också, religiösa ledare, träffas. Då kan det också bli en välsignelse i andliga världen. Och det här går stegvis. Vi har ett mål, men ibland kanske det går långsamt, men ta bara ett steg. Det kan räcka med ett litet steg, att det bara går framåt.
Så vår situation, det är ju att andliga världen, det är liksom både en börda och en kraft. Och människan, vi står där i mitten liksom, mellan himmel och helvete. Och förhoppningsvis får vi inspiration från den goda andliga världen, inte den dåliga. Och det gäller för oss att utföra praktiska handlingar i den fysiska världen. Så att det här är mitt förslag på en förenklad version av löfte nummer 5. Sträva att varje dag bli bättre på att agera på Guds inspiration. Ja, tack så mycket.